Vad ska det bli här? Ja, det är en bra fråga. Allt sammans började med den här bilden. Mr. Morrow is successfully being frozen in cake of ice, lyder bildtexten. I övrigt får vi bara veta att herr Morrow lät sig frysas in i ett isblock i Portland, Oregon i Amerika någonstans 1923. Han låg i isblocket i 30 minuter och hackade sedan loss levande. Händelsen utspelade sig en tid då en rad varma somrar skapade brist på naturis, vilket forcerade utvecklingen av frystekniken. Men vem var denne herr Morrow? Hur hamnade han i det här isblocket? Vad var det för en liten man? Hur såg hans hemförhållanden ut? Vad hade han för liv? Vad hade han för drömmar? Ja, alla de här frågorna kommer att finna sina svar i den här föreställningen som vi snart ska se. Herr Morrow heter Vincent i förnamn. Det hela utspelar sig för länge sedan i ett USA som ännu inte blivit det A-land som det är idag och därför heter USB. Här arbetar herr Morrow i en kylskåpsfabrik och torkar av droppstavar. Det är inte ett alltför upphetsande arbete, men ändå viktigt, en viktig del i tillverkningen av kylskåp. Överhuvudtaget lever denne Vincent Morrow i en mycket speciell tid i människans utveckling. Framtiden är ännu outforskad, allting är inte redan gjort. Och man gör vad som helst nästan för att få uppmärksamhet och bli berömd eller rik. Folk klättrar på fasader, man spränger sig i fåtöljer, fångar kanonkulor med magen, uppfinner maskiner som underlättar promenader och uppfinner de mest otroliga flygkonstruktioner. Och mitt i det här står alltså Vincent Morrow och torkar av droppstavar i sin kylskåpsfabrik. Och med det här i bakhuvudet sätter vi oss till rätta för att följa historien om den lille, nästan osynlige Vincent Morrow och hans väg till en omtumlande synlighet. Ängslig för hur det ska bli,
är jag ängslig för att allt är förbi. Fast du kramar mig snällt är jag rädd att allt är slut. Är jag ängslig speciellt när du går ensam ut. Har jag frossa när vi går till sängs. Är jag krossad när jag sen utestängs. Och får somna utan svar. Tror du jag vill ha kvar dig ändå? Är jag ängslig? Ja, det kan du ge dig fan på. Är han ängslig för hur allting gått? Är han ängslig för det liv han fått? Går han sönder mer och mer för varje dag som går? Men du kanske inte ser, eller struntar du totalt i hur han mår? Går han snubblande genom skvaller jämt? Går han grubblande över smaklösa skämt? Kan han inte somna sött varje kväll fast han är trött? Bredvid dig är han ängslig. Ja, det kan du ge dig fan på. Har jag frossa när vi går till sängs? Är jag krossa när jag sen utestängs? Och får somna utan svar. Tror du jag vill ha kvar dig ändå? Är jag ängslig? Ja, det kan du ge dig fan på. Är du ledsen, Vincent? Ja, jag är också ledsen. Ibland alltså. Men inte nu. Nej, det var länge sedan jag var ledsen nu faktiskt. Jag tror inte jag kan komma ihåg när jag var ledsen sist. Jag var nog en väldigt glad människa egentligen. Positiv. Vill väl på något sätt. Ja, humanist kan man säga att jag är. Tycker om människor. Alla människor. Ja, positiv helt enkelt. Levnadsglad, där har du mig. Jajamän. Jag är nog inte ledsen direkt. Jag är mera... ängslig. Orolig kan man säga. Orolig? Ja. Jag skriver dikter. Jaså? Det visste du inte. Nej. Jag ska göra det. Den här gången ska jag göra det. Historia ska skrivas. Häpna skall världen. Det här är en dikt som jag håller på med just nu. Vill du höra? Ja. Det är inte lätt för afrikanerna att få kläm på bananerna när de hänger där i händerna och måste skala med tänderna. Vad tycker du? Var den slut? Nej, men jag har inte kommit längre. Vad tycker du? Jag vet inte. Det handlar om människans livsvillkor i olika delar av världen. Vad tror du? Var den inte lite konstig, kanske? Ja, men det är meningen. Det får inte vara för lätt att förstå, för då blir det banalt. Alltså, ja, men jag tror nog jag förstod den. Var den för djup? Nej, nej. Jag skriver massor med dikter. Det ska bli en bok. Det är en dröm jag har, att bli poet. Jag har redan köpt basken. Nu kommer jag!
höll. Såg du tunnjäveln höll? Det kommer att gå, jag blir historisk. Vad gör du? Jag ska åka ner för Niagarafallen i den här tunnan. Jag var ju tvungen att prova först så jag vet att den håller. Nu går du för långt, Anton. Jag är bas på den här avdelningen och jag har ändå ett visst ansvar. Och jag vet det, Benny. Och du är en otroligt bra bas. Otroligt bra. Ja. Nu ska jag inte överdriva. Men det går inte att överdriva, Benny. Du är otroligt bra. Du är så förstående och har sån tålamod. Ja, vi ska inte överdriva nu, Anton. Du skulle inte nöjt dig med att gå omkring här som bas. Du skulle varit borgmästare eller president. Lugna ner dig nu och gå till din plats. Om alla var som du, Benny, ondska hade varit ett okänt begrepp. Det räcker nu, Anton. Du har ju inte ens varit arg på vykort. Gå till din plats nu. Får jag krama dig? Det är inte nödvändigt, Anton. Jo, det är det, Benny. Nej, det är det inte. Jo. Ja, ja. Men då får du gå till din plats sen. Ja, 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 det är klart. Okej då. Fan, Benny, vilken fin kille du är. Oj, oj, oj. Ja, men, gå till din plats nu och ta av den där hjälmen. Jag tar av mig hjälmen, Benny. Och vad är det enda vi ska göra här nu? Kylskåp, Benny. Det är en kylskåpsfabrik. Det är bra, Anton. Ska vi sjunga om så tycker du, när vi arbetar? Om ni vill. Självklart. Ja, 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 ja. Varför inte bygga ett kylskåp? Det är själva syftet, det stora lyftet i varje kylskåpsfabrik. Ja, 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 ja. Varje dag ska vi bygga kylskåp. Inte gå och grunna på prov med tunna i våran kylskåpsfabrik. En del planeras stort att få att mera gjort och avancera fort och bli berömt. En del boxerar lok, en del sorterar krok eller studerar snok som varit glömt. Ja, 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 ja. Så gör de men vi bygger kylskåp. Inga drömmar gror i en kall och stor ganska vanlig kylskåpsfabrik. La, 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 la. Kylskåp. Lika bra är det när vi ändå är i en riktig kylskåpsfabrik. Ja, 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 ja. Varenda dag ska vi bygga kylskåp. Det är våran lott, har vi missat något i vår kall. Alla kylskåpsfabrik. En del kan svälja sot, en del kan sälja skrot. En del kan tälja klot för att bli känd. En del kan dra en låt, en del kan ha en båt. En del kan vara despot och bli legend. Ja, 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 ja. Så gör de men vi bygger kylskåp. Inte gå och grunna på prov med tunna i våra kylskåpsfabrik. Arbeta! En del numrerar ben, en del generar en i denna jakt. En del bevingar ord, en del betvingar jord. En del förringar mod för att få makt. Ja, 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 ja. Så gör de en vinbygg i kylskåp. Inte gå och grunna på bro med tunna i våran kylskåpsfabrik. Det finns de som ska ta målen ner. Vi gör kylskåp och ingenting mer i våran kylskåpsfabrik. Hur har du det, Vincent? Mamma! Men vad gör du här? Hälsa på, helt enkelt. Men det kanske inte är så bra. Jodå! Ja, men du får nog inte vara här, tror jag. Magda Moro, Vincents mamma. Sven Miller. Och vad tycker du? Om vad då? Ska vi ha kvinnlig rösträtt eller inte? Jag vet inte. Nej, men vad tycker du? Ja, det vore väl trevligt. Vore det trevligt? Ja, det vore väl trevligt om alla fick vara med och bestämma.
Nej, det är inte trevligt alls. Är det inte det? Det är självklart. Jaha. Det är inte trevligt att alla är med och bestämmer, Sven. Det är självklart. Ja, det var nog så jag menar faktiskt. Då så, Sven, jobba på. Och vem är du? Anton Puma. Hör allt, ser allt, asfalt. Åh, oh, en komiker. Festligt. Vad tycker du om damtennis? Bra. Och de här små löjliga kjolarna så vi kvinnor måste spela tennis i. Vad tycker du om dem? Bra. Du tycker inte att de förlöjligar oss kvinnor i onödan? Och om jag frågar dig en gång till, vad tycker du då? Jo. Se där. Oh, vem är du? Benny Friedman, det är jag som är bas här. Bas? Ja, det är jag som bestämmer alltså. Över Vincent? Ja, till exempel. Över Vincent bestämmer du väl bara Vincent? Nej, eftersom jag är bas här. Ingen kan väl bestämma över någon annan? Ja, men herregud. Vadå herregud? Gud, en kvinna, Benny, visste du inte det? Det är han väl ändå inte. Jo, det är hon. Och det tror inte jag. Om du tror att Gud är en man, ska du bli mohammedan? Ja, jag måste ju se vad det är för kufar du umgås med. Vad gör du för någonting? Jag sätter ihop olika delar, liksom kylskåpsdelar alltså. Monterar kan man säga. Kan... Heter det ingenting det du gör? Nej. Kylskåpsfabrikör eller något? Nej. Så detta är alltså vad det blev av min son. En nolla utan titel som pusslade ihop kylskåp. Och jag som hade så stora planer för dig, Vincent. Vadå? Du lämnar ju mig och pappa ensamma när jag bara var 5 år. Ja, jag var tvungen. Tvungen? Annars hade jag kvävt dig med min kärlek. Men pappa blev ju helt hjälplös. Honom fick jag ta hand om. Han bor fortfarande hemma hos oss. Ja, det var bara nyttigt för dig, Vincent. Alla stora män måste möta motstånd och härdas. Åh, Gud ska veta vad jag ville, att du skulle bli en stor man. Författare som mamma, pilot som mamma, upptäcktsresande som mamma, kvinnosakskvinna som mamma. Jag såg för mig hur du kämpade och bröt ner allt motstånd och samtidigt växte du hela tiden i din kamp. Du är en stark och självständig ung man. Du gick genom eld och vatten driven av att en gång få ta revansch på din mor som försakade dig och lämnade dig ensam med din korkade pappa. Och så till slut en dag så står du där äntligen öga mot öga med din mor. Hämndens timme har kommit. Och då upptäcker du att det är henne du har att tacka för allt. Din mod, din styrka, din karaktär, ditt självförtroende, din personlighet. Allt är hennes förtjänst. Och så vänder du dig om och slår ihjäl din far istället. Så hade jag tänkt mig det hela. Men vad hittar jag? En skräckslagen 5-åring som fortfarande leker med mekano. Han har gjort alltihopa förgäves. Vincent, vad var det som gick fel? Jag vet inte vad jag ska säga, mamma. Jag ska flyga över Nordpolen som första kvinna i världen. Jag har skrivit en bok som heter Ta dig i kragen. Jag har givit tenniskjolsmotståndarna ett ansikte. Och vad gör du? Bygger kylskåp. Anonymt. Alla kan väl inte vara som du, mamma? Sätt dig nu här, min lille pojk, så ska din mamma sjunga för dig om hur det är här i livet. Some
så aggressiv. De andra ska du trampa på som var de gjorda av saliv. Och aldrig får bredvid du stå som försynt. Bekvämt och ganska trivligt liv. Du måste bli brutal och rå och slå dig fram så aggressiv. Oss andra ska du trampa på som vi vore av stabil. Den här mannen är fruktansvärt ineffektiv. Jaså? Ja, han är som vi säger antipositiv. Jaha, vad betyder det? Det betyder att han kunde lika gärna inte ha varit här. Jaha? Det vill säga han uppvisar nollresultatet. Det han gör blir i samma stund han gör det ogjort. Ja, men hur kan det bli det? Jo, när han gör det han ska göra så tar det så lång tid att han inte hinner med han också skulle gjort. Och då blir det som han också skulle gjort följaktligen ogjort. Och eftersom det han trots allt redan gjort hör ihop med det som är ogjort och inte går att använda, om inte det som är ogjort också blir gjort, så kan man säga att det blir mindre gjort när han gör det han gör än om han inte gjort någonting alls. Eftersom det han redan gjort lika gärna kunde varit ogjort. Ja, ni menar alltså att om han hade gjort mindre så hade det blivit mera gjort. Nej, men det hade blivit mera ogjort och det hade gjort mindre. Varför hade det gjort mindre om han hade gjort mindre? Därför att han hade uppnått samma resultat i alla fall. Ja, men hade det inte blivit ett ännu sämre resultat om han hade gjort mindre? Nej, inte i det här fallet. Ja, så varför då? Därför att resultatet redan är det minsta tänkbara, det säger ingenting. Han är maximalt ineffektiv, menar ni? Nej, men det han gör förblir ogjort, menar jag. Är inte det samma sak som att vara maximalt ineffektiv? Nej, inte alls. Underskatta mig inte, jag har också tagit studenten. Ja, jag vet det. Ja, men han får ju ingenting gjort. Är han inte maximalt ineffektiv då? Nej då, han kan bli ännu mer ineffektiv. Han kan väl inte bli ineffektivare än om man gör någonting som inte blir gjort? Jo då, om man jobbar ännu hårdare och det ändå inte blir någonting gjort. Ja, ja vad då? Då blir han ännu ineffektivare. Ja, men hur ineffektiv kan han bli? Enligt mina beräkningar så har den här mannen ingen övre gräns för sin ineffektivitet. Jag skulle vilja påstå att han är en stor ineffektiv talang. Nej, jag vet inte om jag förstår resonemanget riktigt. Eftersom högsta möjliga effektivitet uppnås vid minimal insats och maximalt resultat, så måste högsta möjliga ineffektivitet uppnås vid maximal insats och minimalt resultat, eller hur? Va? Har ni inte tagit studenten? Jo då. Och eftersom den här mannen fortfarande utför en så liten insats har han långt kvar till sitt ineffektiva maximum. Jaha, som han jobbar på lite då skulle han kunna slå ett ineffektivt världsrekord. Ja, om han fortfarande uppnådde samma resultat som idag, det vill säga noll. Professor, vad är det ineffektivaste ni kan tänka er? Det är att under otroligt lång tid och stor möda inte lära sig cykla.
Ursäkta mig, men det förefaller som om ni pratar om min son. Vi talar om herr X här. Ja, han heter inte X, han heter Vincent Moro och är min son. I det här sammanhanget blir det enklare om vi kallar honom för herr X, eftersom han ingår i ett vetenskapligt studium av kylskåpsfabrikseffektivitet. I alla sammanhang blir det enklare om vi kallar honom för Vincent Moro, eftersom han heter det. Alltså, jag tror inte riktigt ni förstår. Det här är doktor Stillo, professor i effektivitet. Han är landets främsta expert på att berätta för människor hur ineffektiva de är. Men han tycks inte veta vilka människor han pratar om. Ja, men om doktor Stillo har valt att kalla vårt försöksobjekt för det här X, så står det naturligtvis fritt att göra det. Naturligtvis. Vi har väl dopfrihet i det här landet? Ja. Och vad ska vi döpa dig till då? Va? Uno X. Jag heter direktör Kloss och direktör för den här fabriken. Och du har tagit studenten. Ja, faktiskt. Fast jag inte behövde det. Jag har nämligen fått ärva fabriken av min far. Så jag behövde ju inte alls en utbildning egentligen. Men jag tog ändå studenten för att visa min goda vilja. Ja, en direktör får ju inte vara dum. Eller hur? Där hörde Vincent. Direktör skulle du kunna bli. Det kan verkligen rekommenderas. Jag trivs oerhört bra med att vara direktör. Jag ryser bara jag hör ordet. Direktör! Direktör står i guldtext mot vitt på visitkortet mitt, så jag vet vad jag gör. Direktör, alla titlars Rolls Royce som förvandlar små boys till små prinsar av smör. Jag är stor och likadan som far min, och jag tror precis som han på Charles Darwin. Direktör, vilken klang ordet har, vilket underbart svar när det spörs vad man gör. Direktör öppnar dörrar och lås till en värld full av sås och förnämsta ord. Direktör. Jag är direktör. Direktör. Så vilket underbart ord. Direktör. Fyllt av makt och magi. Direktör. Ingen säger emot. Direktör. Alla tycker som jag. Direktör. Jag lever på fjäsk. Direktör. Fjäsk. Direktör. Jag blir bjuden överallt. Direktör. Fast jag. Direktör. Nog har råd. Direktör. Att betala för. Direktör. Jävligt gott. Direktör. Ger automatiskt alltid bästa platsen. Direktör. Andra lyssnar på mig. Direktör. Men lyssnar jag på någon annan. Direktör. Nej. Direktör. Jag behöver ju inte ni. Direktör. Jag behöver ju inte alls det. Direktör. Jag vet precis allt ska vara för jag är. Direktör. Jag kan höra det många gånger som helst. Direktör. Om igen. Direktör. Mera. Direktör. Mera. Direktör. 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 Alla tycker om mig. Direktör. Alla måste tycka om mig. Direktör. För jag är direktör. Får jag påminna vad vi höll på med här innan ni började fuska i showbusiness? Ja, det är bara iväg med mig lite bara. Det var väl inte så farligt? Nej, men otroligt ineffektivt.
Va? Ordet direktör nämndes 79 gånger, har det räckt med en. Nej, men stod ni och räkna? Ja. Nu är ni väl ändå onödigt torr? Jag är bara exakt. Stor insats, litet resultat. Ja, låt oss fortsätta med vad vi höll på med här. Ja, visst. Alltså, effektiviteten hos Räck. Han heter Vincent Moro. Vill ni vara vänliga eller utanför detta? Ja, men han kan väl få heta det han heter nu när han för en gångs skull hamnat i centrum. Så vem är ni egentligen och vad gör ni här? Ja, jag är Vincents mamma. Gamla fru X, alltså. Och jag är här med ett trasigt kylskåp. Det står där, helt paj. Korvarna bara bastu där inne. Ja, men det här är ju ingen verkstad, det är en fabrik. Ja, jag vill ha ett nytt, det har aldrig fungerat. Ja, men då får ni väl gå tillbaka till affären där ni köpte det. Det gjorde jag. De sa att de skulle skicka hit det så skulle jag få besked om några veckor. Men eftersom det inte är besked jag vill ha, utan ett nytt kylskåp, och inte om några veckor, utan omedelbart, så tog jag hit det själv istället. Ni är en företagsam kvinna, ni. Effektiv. Ja, så kanske det heter, men ni kan inte bara komma hit och tro att ni ska få ett nytt kylskåp, hux flux. Det kan man hos era konkurrenter. Har ni inte sett reklamen? Hux flux Electrolux. Ja, det är möjligt, men vi har inte såna rutiner. Då tar jag med mig mitt kylskåp och sätter mig här utanför fabriken och väntar tills ni får såna rutiner. Åh, vad jag tycker illa om sådana här primitiva påtryckningsaktioner. Ska ni inte ha en stor skylt bredvid er också kanske? Jo. Här bygger de trasiga kylskåp. Nej, vad ska vi göra med kvinnan? Det mest effektiva är att ge henne ett nytt kylskåp. All right, ni får ett nytt kylskåp, men på ett villkor. Här är det jag som sätter upp villkoren, direktör Kloss. Jag kom just på att jag inte nöjer mig med ett nytt kylskåp. Jag kräver dessutom att min son ska bli befordrad. Men mamma! Tyst nu, Vincent. Han ska bli chef över, ja, någonting. Ja, det får ni hitta på helt enkelt. Så han slipper stå och svamla när folk frågar vad han jobbar med, utan kan svara chef. Precis som ni sjöng direktör här alldeles nyss. Chef, chef, chef. Så ska Vincent också kunna sjunga om jag så ska sitta i 14 dagar och mögla här utanför med mitt trasiga kylskåp. Det är inte trasigt längre nu, mamma. Va? Jag har lagat det, det fungerar nu. Det var en droppstav. Jag bytte den. Droppstav. Och du är väl också en jävla droppstav? Ja, nu för en gång skulle äntligen hade något på gång åt dig. Då tar du det enda initiativ du någonsin tagit i hela ditt liv. Vilken timing! Gratulerar för målet till sån företagsam son. Men det sitter väl i generna. Det också visar prov på stor företagsamhet. Reta mig inte, för då kan jag börja äta direktörer. Ja, no, låt oss fortsätta med vår uppgift. Ja, vid vårt studium av Rex och hans ineffektivitet kan det vara på sin plats att tala om individuell ineffektivitet i allmänhet. Och nu vänder jag mig till alla i lokalen. En man bygger ett kylskåp på en timme. En annan man bygger två kylskåp på en timme. En tredje man bygger fyra kylskåp på en timme. Vem är mest effektiv? Det är ju naturligtvis han som bygger fyra kylskåp. Vad säger ni? Ja, det tror jag också. Vad tror ni? Ja, jag tror också det. Men jag vet inte säkert. Men jag tror det. Och ni? Det finns ingen som bygger fyra kylskåp på en timme. Men om man nu gör och ni då, vad tror ni? Han som bygger fyra kylskåp. Se där, vad lätt vi förvillas av mängd, kvantitet och siffror. Men vi glömmer ju bort en sak här. Vi måste först definiera det önskade resultatet innan vi kan göra en effektivitetsbedömning. Hur många kylskåp vill vi ha? Det är det det handlar om. Om det är så att vi vill ha så många kylskåp som möjligt, då är han som bygger fyra kylskåp naturligtvis mest effektiv. Men om det är så att vi absolut inte vill ha mer än ett enda kylskåp, då är han som bygger ett kylskåp mest effektiv. Och då blir det till och med så att han som bygger fyra kylskåp är ineffektiv.
eftersom han gör en massa saker i onödan. Som inte vi har någon glädje av. Det vill säga tre kylskåp som vi måste kasta bort. Förstår ni resonemanget? Nej. Han har alltså under utvecklingen av mycket stor arbetsinsats och ett mycket dåligt resultat, vilket är definitionen på ineffektiv. Ja, men han får göra så många han orkar. Vi kastar ju inga kylskåp här. Ja, ja, men det var ju bara ett exempel. Har ni svårt för exempel? Ja. Kan inte försöka vara lite mer lättillgänglig? Jag kanske ska sjunga som ni gjorde alldeles nyss. Ja, varför inte? Ja! Om du ständigt ingenting får gjort, om du springer inte särskilt fort, om du ökar fast du tappar fart, då är det ingen tvekan, du är helt klart ineffektiv, ineffektiv, ineffektiv. Du står still fast allting flyter, det är ineffektiv. För Winston Churchill är en cigarett, för Fredrik av Bremer är en gubbkvartett, för Alfred Hitchcock är en tjock roman, och för Sigmund Freud är en nymfoman. Ineffektiv, ineffektiv, ineffektiv. Fred Astaire som dansar hambo, det är ineffektivt. Charles Lindberg är en luftballong. För William Shakespeare är en country-song. För Greta Garbo är en bil bakifrån. För en effektiv elevering som är en megafon. Ineffektivt, ineffektiv, ineffektiv. Alla har en egen tolkning, det är ineffektivt. Thank you.
fy fan. Ja, doktor Stillo, då frågar mig faktiskt bara en sak här. Exakt vad har vi kommit fram till? Jag kan inte bli tydligare. Jo, det kan jag absolut. Jag har sänkt mig till den lägsta form som finns när det gäller kommunikation mellan människor. Populärmusik. Och ni förstår inte i alla fall? Nej, jag tycker det är väldigt luddigt. Det är sång och dans och svåra ord. Alltså, jag vill veta vad vi har kommit fram till. Vad ska vi göra? Alltså, vad är slutsatsen? Herr X måste effektiviseras eller elimineras. Jaha! Vilket alternativ ska vi välja? Prata med honom. Va? Ska jag prata med honom? Ja, bestämt sen. Nej, det vågar jag inte. Han kan ju bli arg. Varför skulle han bli arg? Det blir alla underordnade när man bibringar dem negativa besked. Det blir ingen bra stämning. Ja, ja, men det är ju för hans egen skull. Ja, men det är ju inte säkert att han förstår det. Usch, vad det här var svårt. Det är mycket lättare med löneförhöjningar. Ge någon löneförhöjning då? Va? Ja, det kanske gör dem effektivare. Alltså, vem sida står ni på egentligen? Jag är klädsamt neutral. Ja, men det här är en känslig fråga. Det blir lätt uppslitande scener och jag kan bli rörd och börja gråta. Det är ingen risk, ni kan nog stålsätta er. Direktörer som gråter över sina arbetare är mycket sällsynt i industrihistorien. Ja, all right, jag växlar väl några ord med honom då. Ja. Var är han någonstans? Han står ju där. Ja, jag ser honom inte. Där. Ja, det står han, ja, tack så mycket. Herr X. Han heter Moro. Vad säger ni? Ja, just det, Moro heter han. Det ska jag komma ihåg. Det kommer jag ihåg det, ja. Just det. Nej, men vad tog han vägen? Där! Ja, tack. Herr Moro, det är så här att ni har befunnits i doktor Stillos effektivitetsundersökning vara högst ineffektiv.
Och så som direktör för fabriken kan jag inte, som ni förstår, tolerera ineffektivitet. Två alternativ har lagts fram. Antingen att ni genomgår en sorts effektivisering, eller så eliminerar vi problemet genom eliminering. Det vill säga att vi tar bort själva ineffektivitetens upphov, själva er helt enkelt. Ja, ni får sluta alltså, sparken helt enkelt. Men först vill vi ju naturligtvis höra vad ni själv har att säga. Vad har ni själv att säga? Varför är ni så ineffektiv? Finns det något hopp om att ni ska bli effektivare? Har ni någon bakgrund som effektiv? Alltså, har ni varit effektiv på något sätt tidigare i något sammanhang? Tagit initiativ, varit företagsam, påhittig på ett sätt som skulle kunna ge en förhoppning om att ni kommer att upphöra med att vara ineffektiv i framtiden. Förstår ni vart jag vill komma? Men vad har ni gjort i övrigt i ert liv? Men ni har väl gjort något annat än att stå på den här fabriken? Jag har spelat bordtennis. Bordtennis, ja. Det låter ju pikt. Alltså, höll ni på länge med det? 11 år. Ja, men varför slutar ni då? Blir ni skadad? Jag vann aldrig någon match. Nej, just det. Jag har något annat ni vill framhålla kanske, som skulle kunna vara till er fördel i den här frågan. Nej, det tror jag inte. Ni kan inte komma på något som talar för att ni ska bli effektivare. Jag är nog inte van att tänka på det sättet. Är ni van att tänka överhuvudtaget? Jo, ibland, men bara för mig själv. Men vad tänker ni då? Jag vet inte. Det är väldigt sällan någon har intresserat sig för mig. Ja, så ni blir lite nervös nu, menar ni? Ja, folk brukar inte lägga märke till mig så värst gärna. Nej, jag har då aldrig sett er förut. Alltså, har ni varit här länge? 20 år. Oj då, det var länge. Ja, jag började direkt efter skolan när jag var 15 år. Då blev jag lärling här och sen var jag lärling här och nu är jag här också. Det var lustigt då, jag som hade tänkt ge er sparken för att... Ja, jag hade tänkt ge er sparken, ni tänker, för jag tänkte eftersom ni inte varit här så länge. Ja, man brukar låta dem som är nyast få gå först, så då tänkte jag, det passar ju bra att ni får sparken som är så ny här. Nu när ändå någon ska ha sparken. Men så säger ni att ni har varit här i 20 år, då kan jag ju inte ge er sparken. Av det skälet alltså att ni är ny här, så då får ni inte sparken helt enkelt. Av det skälet alltså. Men ni får sparken i alla fall. Ja, det är det jag ska säga. Ja, ni får sparken av helt andra skäl. Så det är så. All right. Det är jag som är direktör här och bestämmer själv vem som ska få sparken och varför. Det behöver jag ju inte stå här och motivera. Ni får sparken helt enkelt och det är ingenting jag kan göra någonting åt. Det är det ju i och för sig. Men framförallt är det ert eget fel. Ni är ineffektiva och har inte fyllt kvoten alltså. Den kvot som vi vill ha fylld. Så ni får sluta. Ja, hade ni bara fyllt den kvoten så hade ni ju inte fått någon spark. Jag vet inte hur jag ska säga det här tydligare. Så det är inte så lätt att vara direktör heller om ni nu trodde det. Men det trodde ni väl inte? Nej, nu ska vi inte stå här och bli sentimentala och säga ja. Tack herr Moro och lycka till med ert nya... Ja, vad ni nu ska företa. Lycka till, helt enkelt. Tack, tack. Ingen är oumbärlig, kom ihåg det. Men var och en är oersättlig. Ja, utom jag då, kanske. Det var väldigt fint sagt. Har ni kommit på det själv? Nej, det har jag läst i en bok.
Bra. Bra, herr Moro. Fortsätt med det. Vad skulle vi göra utan böcker? All right. Adjö, adjö. Det är rast, gubbar. Vi går ut och sätter oss. Det är gott väder. Kommer du, Vincent? Jag har fått sparken. Nu ska jag prova den ute för första gången. Du kommer att slå ihjäl dig en vacker dag. 30 meter fritt fall ska han hålla. Ja, men du har ju ingen vatten. Ja, de tränar simning utan vatten också. Kommer du, Vincent? Jag har fått sparken. Kommer han? Ja, det gör han väl. Jag tyckte han sa han skulle gå ner till parken. Ja, då kommer han väl inte då. När någon ställer sig på tå och ropar högt, hallå, hallå, huvudet över allihop, då syns ju han. När någon sjunger halsen hes och med jubel sen förses och applåd och bravo rop, då syns ju han. Och även den som äger stort hallå uppmärksammas ändå då och då. Alla med ett enda undantag, en osynlig och genomskinlig jag. Farro, cellofan, syns ej ens på dan. Farro, cellofan, det borde jag ha hetat om prästen vetat att jag ju knappast syns. Jag är som cellofan. Farro, cellofan, som en glasaltan går jag runt på stan och nästan ingen ser mig och ingen ger mig en vink om att jag syns. När grannens gamla slöja katt ligger stor och tjock och platt och jamar svagt och får sin mat, då syns ju han. När vicevärldens hustru svär åt sin man som sitter där i fåtöljen tjock och lat, då syns ju han. En människa är gjord av mer än luft, det inser alla oavsett förnuft. Men i vår solida mänsklighet finns ett märkligt exemplar av, ja, ni vet. Cellofan, cellofan, syns ens på dan. Farro, cellofan, det borde jag ha hetat om prästen vetat att jag ju knappast syns. Jag är som cellofan. Farro, cellofan, som en glasaltan går jag runt på stan och nästan ingen ser mig och ingen ger mig en vink om att jag syns. Minsta vink om vice värd är ett väldigt trevligt jobb.
Man kommer i kontakt med folk och deras avloppsrör. Vet du vad jag tror, Gino? Nej. Gud skapar ju mannen till sin egen avbild, eller hur? Ja, det sägs så, ja. Kolla här. Gud måste vara boxare. Ja, han är inte rörmokare i alla fall. Vad gör du hemma så här tidigt? Är du sjuk? Kolla, Gino. Först några snabba jabbar med vänstern. Och sen en blixt av höger. Vad tror du? Vad tror du? Vad tror du? Du är för gammal, Jimmy. Det är för svårt. Ja, vadå svårt? Jag satsar på lättvikt. Varför lämnade jag någonsin Italien? Ja, men det var ju för min skull, Gino. Kommer du inte ihåg det? Jag behövde en manage. Vet ni vad cellofan är? Kan jag ta lite mer soppa, fru Moro? Ja, det står på spisen. Det var ju roligt att du tyckte om den. Nej, jag tyckte inte alls om den, men eftersom den ingår i hyran är jag ju tvungen att äta den. Cellofan är en svordom som företrädesvis används av uppretade cellister. När de är arga på sitt instrument, alltså. Cellofan! Nej, det stod inte alls så i uppslagsboken. Om cellofan, menar jag. Det var bara ett litet skämt som ploppade ur mig. Som jag kommit på själv, faktiskt. Förresten har fått sparken, det är därför jag är hemma så här tidigt. Jag är faktiskt bara vice värd, fru Moro, inte rörmokare. Jag ska bara kassera in hyran och sköta det löpande. Ta hit en rörmokare då. Varför är det aldrig någon som hör vad jag säger? Det blir för dyrt. Avloppet måste ju fungera. Inte nödvändigtvis. Folk pratar bara vidare helt obehindrat som om jag inte fanns. Då vägrar vi betala hyran. Då blir ni vräkta. Ja, då kommer du inte in och hyra i alla fall. Vissa människor syns och hörs överallt. Visst är det aldrig någon som lägger märke till. Det finns väl andra som vill bo här. Fast det stopp i avloppet. De skiter väl i avloppet. Bara de får någonstans att bo. Och världen skiter i vilka som bor här. Bara han får in hyran. Jag har också en del synpunkter på det här med hyran och avloppet. Det är ändå jag som betalar hyran. Varför frågar ingen efter min åsikt? Så vi ska bara vara tacksamma, alltså? Ja, jag gör detta för att jag är så snäll. Gör vad då? Misslyckas med att laga vårt avlopp? Enligt min uppfattning är det här en politisk fråga. Hyresvärden är en kapitalistgris som suger ut oss fattiglappar. Jag försöker laga ert avlopp för imorgon fastän jag inte behöver det. Fast du egentligen inte kan det, menar du? Nu hettar det till lite. Vi får inte låta oss hetsas mot varandra av kapitalisterna. Vi måste hålla ihop, fru Mor, och inte låta oss hetsas mot varandra av kapitalisterna. Ja, jag håller ihop allt vi orkar. Men det är ju så orättvist ibland. Hela samhället är orättvist om ni frågar mig. Det enda rättvisa vore socialism. För socialism innebär en rättvis fördelning av samhällets kapital och tillgångar. Det enda rättvisa vore socialism. För socialism innebär en rättvis fördelning av samhällets kapital och tillgångar. Ja, men då måste ju alla bli socialister. Ja. Ja, hur ska det gå till? Hur får man en kapitalist att bli socialist? Genom revolution. Går det inte på fredlig, laglig väg? En revolution blir laglig om den lyckas. Hur kan den bli det? Eftersom revolutionärerna stiftar nya lagar som förklarar revolutionen laglig. Man gör inte revolution i en fungerande demokrati. Nej, därför måste man gå fram den fredliga vägen och få folk att inse socialismens fördelar med hjälp av tålamod och upplysning. Det största hindret mot socialism är arbetarklassens dumhet. Vem sa det? George Bernard Shaw. Socialism betyder inte det att man får boxas i bar överkropp. Och du måste ha huvudskydd för bara boxas tre ronder och inte om pengar. Så ska vi inte ha det, Gino. Vet du vem George Bernard Shaw är, Jimmy? Nej. Är det han jag ska möta nästa gång? Jag tog lite mer soppa för imorgon. Smakar lustigt nog bättre i det socialistiska perspektivet. Varsågod. Jag har fått sparken. Det är därför jag är hemma så här tidigt. Monica, kan du förhöra mig? Ja, vad är det för något? Det är fysik, Archimedes princip. Se om jag kan den. Archimedes, vadå? Princip.
Så här är den, tror jag. En kropp som är helt eller delvis nedsänkt i en vätska påverkas av en uppåtriktad kraft som är lika stor som den undanträngda vätskans tyngd. Var det rätt? Jag vet inte, jag hann inte med. Det här betyder att om jag stoppar ner en sko i den här till bredden fyllda vattenskålen så är den kraft som påverkar skon uppåt lika stor som det undanträngda vattnets tyngd. Nej, men stå i där och söla när jag stryker! Och det här gäller för gaser också. Det är därför en luftballong kan flyga, för luftens lyftkraft är lika stor som den undanträngda luftens tyngd. Och så länge den tyngden är större än ballongens tyngd så flyger ballongen. Fattar du? Ja, unge man, det gör jag. Det har varit elementärt för oss människor i 2000 år. Alltså, om jag kan göra mig själv så stor och så lätt att jag tränger undan så mycket luft att den luften väger mer än jag själv, så kommer jag kunna flyga. Men ta och ät lite soppa så får du ett intressant gastillskott. Det kanske kan hjälpa dig på traven. Så är det alltså. Inte för att jag gjort mig själv så stor och tung att jag väger mer än allt det folk jag tränger undan kommer jag att kunna synas. Moros princip. Kan jag ta lite mer soppa för Moro utan att det kommer på hyran? Varför måste vi ha en sån tråkig inneboende, Vincent? Alltså, jag bor i det här köket under outhärliga förhållanden i denna outhärliga familj. Jag betalar en outhärligt hög hyra, varför jag under inga omständigheter kan förvägras att få vara så outhärligt tråkig jag vill. Jag bantar ner mig, Gino. Du fixar en riktig klappjok och möta så jag kan back. Vad tror du? Du är för gammal, Jimmy. Du föddes för gammal. Så dra mig tillbaka till en obesegrad, va? Ja, men man blir dum i huvudet av boxning. Har du inte märkt det? Nej, nej, nej. Man blir smart. Du, kolla, kolla. Så, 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 så. Oj, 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 oj. Vem hade stått för den, va? Kan du inte få din pappa att sluta med sin dumma boxning, Vincent? Han fyller ju 60 nästa år. Jag har fått sparken. Vad gör du hemma så här tidigt förresten? Jag har fått sparken! Vad säger du? Det är därför jag är hemma så här tidigt. Det är inte sant. Efter 20 år. Inkomsten från din hyra är den enda vi har, så nu blir det ingen mer soppa. Men snälla fru Moro, det är ju stopp i avloppet! Inte från det här hållet! Men hörde ni det allihopa? Vincent har fått sparken! Han är äntligen fri och kan göra som han vill. Men vad roligt för dig, Vincent. Är du inte glad? Glad? Han kan ju äntligen bli det du innerst inne alltid drömt om. Vadå? Ja, det vet ju inte jag, men du måste väl ha gått där och fantiserat i alla dessa år i den här kalla isfabriken. Varför driver du med mig i en sån här svår stund? Nej, men jag driver inte med det. Jag menar allvar. Det är ju en glädjedag. Det är inte vanligt att jag pratar med dig helt enkelt. Det är därför du tror jag driver ner dig. Som ekonomisk expert skulle någon råd er att försöka känna mer oro än glädje i denna stund. Ja, men det här är ju tidernas möjlighet till förändring. Dessa banala problem, romantiker som ser en möjlighet i varje problem. Ja, jag är tvärtom. Jag ser en omöjlighet i varje möjlighet. Ja, själv är jag en mycket försiktig natur och ser bara eventuella möjligheter ytterst sällan. Men så bor du i ett kök också och måste äta äcklig soppa. Det här är ingen soppa, fru Moro. Det är ett sätt att härdas. Hörde du det, ditt boxartryne? Din pojk har fått sparken. Va? Sparken nu? Precis när jag ska göra comeback. Ja, vem ska nog betala hyran?
Och mitt träningsläger? Om man bygger en fruktansvärt stor kub av japanpapper och balsa som tränger undan så fruktansvärt mycket luft... Din bror har just fått sparken, Albert. Har jag fått en bror? Nej, men du har en halvbror sedan länge. Han ska heta Einstein. Han heter redan Vincent och det är han som försörjer dig. Alltså, ja, japanpapper är nog för tunt i alla fall. Sidentyg ska det nog vara. Nej, nu firar vi Vincent och hans nyvunna frihet. All right, yay! Yeah. Livet vill vad man gör det till, så sen gör han brun. Man får ej begränsa sig, så sen gör han brun. Fast du låter alltid blå, så sen gör han brun. Från jobb ska han stark, men äta tog mark. Reste han sig direkt och sa, sparken från mitt jobb. Det är nu bra, så den kan jag byta mot en bob. Kan det gå illa då, när man flyger så ovanpå. Och min flytande sjunger mjukt, kan sen göra morgon. Som vän och vice värd får parkera några allvarsord i denna uppsluppna glädjestund. Nej, vad ska det vara bra för? Kära lille Vincent, förvisso är det sant att du idag vunnit en stor frihet. Men du har förlorat din försörjning. Ja, men det är väl inget att prata om nu. Vi skulle ju fira. Jo då, så är det allt visst. Den frihet som du idag bestått med är en bedräglig frihet. Vad menar han? Hur då bedräglig? Kanske visar det sig vid närmare studium att det var fabriken som var friheten. Nej, du! Ja, men låt mig förklara färdigt innan ni boar mig bort. Kära lille Vincent, du är en tystlåten liten foglig människa du. Själv är jag stor och bullrig, men snäll. Jag tycker om pasta, vin, opera, vackra kvinnor. Inget ont i det, jag kommer från ett enkelt hem i södra Italien. Min pappa var vicevärd som jag. Min mamma var prostituerad helt enkelt, så att jag vet faktiskt inte riktigt vilken vice värld som var min pappa. Det var ju så många vice värld. Vad är det med dig, Gino? Skärp dig nu. Förlåt mig. Jag förlorade mig i mina minnen. Min sentimentala tröskel är alldeles för låg för det här samhället. Varför lämnade jag någonsin Italien? Allt nog, vad jag ville säga var att jag har ett tränat öga för komplexa situationer. Jag vet alltid vad jag ser och hur jag ska berätta det vidare. Och jag har därför inte kunnat låta bli att intressera mig för det klistret du sitter i, Vincent Lille. Förutom din förtjusande hustru Monica, som väl knappast kan vara någon börda för dig, så har du också att försörja och känna omsorg för din boxningsbesatte far som inte bidrar med någonting. Varken i form av pengar eller mentalt stöd. Han är bara en utgift och ett ständigt irritationsmoment. Han tar upp onödig plats. Men har förmodligen ett stort affektionsvärde.
Vad menar du, Gino? Försöker du slå in en kil mellan mig och pojken? Jag försöker bara säga sanningen, Jimmy. Sanningen var bra. Det var verkligen på tiden. Vincent är inte alls fri bara för att han har fått sparken. Där sa du sanningen. Men han skulle kunna vara det om inte ni hade bott här allihop. Vadå? Vad menar du med allihop? Vilka då? Du, Albert. Och Floyd. Ja. Du måste mena Floyd. Han är ju inte er släkt. Ja, jag menar Floyd också. Varför bor Floyd här egentligen, Vincent? Det har jag aldrig fattat. Därför att han är min före detta svåger. Klarar sig inte sådana själva? Han har alltså varit gift med Monikas syster. Och när de skilde sig ville inte han acceptera det. Och han hade ingenstans att bo, så han fick bo här. Och eftersom han är lite speciell och på något sätt har fått för sig att han lever före sin tid, så att säga, så vill han inte arbeta förrän den tid han tror sig leva i verkligen inträffar. Det är synd om honom. Ja, men är han släkt eller inte? Han är inte släkt nu längre. Ge henne på boxhandskar så han härifrån om en kvart. För Floyd finns inget som heter boxning, pappa. Alltså, om jag får avsluta. Med de här hemförhållandena kanske Vincent kände sig lite friare på fabriken. Floyd ska flytta omedelbart. Inte bara Floyd. Floyd flyttar först. Ja, men du och Albert då? Floyd, var är han någonstans? Han är där inne. Varför han inte här? Han ska också rädda att Vincent har fått sparken. Ja, han vet väl det redan. Eftersom han är före sin tid. Men ja. Floyd! Vad är det? Kom hit! Jag tycker inte om min egen salamtid. Jag hade hellre levt i en sorts framtid. Där varje liten sång och all musiken är mera öm och vän emot publiken. Där ingen spelar jazz någonstans på jorden. Där man blir kvällens kung. Den har ett känslosamt glid. Jag har medaljonger, fräcka polisonger. Och vad jag är före min tid. Jag ser en framtidsvärld bättre än denna. Alla är lyckliga, det kan jag känna här. I en sorts tv-skärm sjunger och ler jag. Jag är min framtidsvärld. Där ser jag bomber av atomer, blommiga kondomer. Och vad jag är före min tid. Skjortor med små hästar, långhåriga västar. Och vad jag är före min tid. Folk som dansar solo, alla har en polo och en byxa ner till så vid. Titta på min fluga, ställ er upp och bygga. Och vad jag är före min tid. Snart ska alla unga hetsa mig att sjunga sångerna som snart ska ta vid. Titta hur jag rör mig, titta hur jag för mig. Och vad jag är före min tid.
Du måste flytta härifrån. Jag pratar inte med den mannen. Varför det? I den tid jag lever existerar inte det. Du lever i samma tid som jag, flumhöna. Detta händer inte. Du ska flytta härifrån. Jag har redan flyttat. Va? Rent mentalt har jag flyttat för länge sedan. Ja, så vad gör du här då? Det är bara min kropp som dröjer sig kvar. Åh, hjälp mig, Gino! Jag ska nog fortsätta med rören här, tror jag. De undrade nog vart jag tog vägen. Rören alltså undrade nog det, menar du? Hej, rören! Undrade ni vart jag tog vägen? I mitt inre är jag någon helt annanstans. Jaså? Och där finns inte du. Albert! Vad är det, pappa? Han sitter där och säger att han inte finns. Det har jag inte sagt. Vem då? Floyd. Vad är det med honom? Han säger att han inte sitter där nu. Varför pratar du med honom då? Därför att han pratar med mig. Hur kan han göra det utan att vara här? Han är ju här, ser du väl? Ja, men du sa ju att han inte var det. Han säger att jag inte är här. Var är du då? Det ser du väl? Ni är här båda två, pappa. Detta händer inte. Visste ni inte det? Jag har bara sagt att den här tiden inte passar mig, så jag föredrar att leva i en annan tid, om det är okej. Kan han göra så, Albert? Om man färdas fortare än ljuset kan man förflytta sig till en annan tid. Jaså, hur svårt är det då? Det går bara i teorin. Jaha, det var det jag visste. Det ser du, Floyd. Det går bara i Turin. Nej, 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 nej. I teorin, enligt Einstein. Går det Einstein också? Jag tycker ni ska flytta alla tre. Ska vi flytta, pappa? Inte jag, men du kanske måste flytta och fly. Jag har flyttat för länge sedan. Jag vill inte flytta. Nej, men lugna er nu. Det är ingen som ska flytta. Ser du, Gino, vad du ställer till med? Ja, jag ville bara hjälpa till. Ja, det var väl onödigt. Nej, jag tycker synd om Vincent. Han finner sig i allting. Jag kanske ska flytta. Jag är ju nästan ändå aldrig här. Ja, han får väl säga ifrån. Ja, men det gör han ju aldrig. Jo då, det händer allt ibland. Ja, men det är aldrig någon som bryr sig om vad han säger. Det här är faktiskt min lägenhet. Då ska jag väl bestämma vilka som ska bo här. Det bor alldeles så mycket folk här. Han är för snäll. Vad tycker han egentligen om att det bor så mycket folk här? Ja, det vet jag inte. Nej, du borde prata med honom om det. Ja, jag har allt försökt. Men du vet hur han är. Ja, ni skulle inte behöva ha en inneboende som bor i köket och dessutom har mage att klaga på maten. Det bor alldeles för mycket folk här, säger jag. Jag bestämmer att bara Monica och jag ska bo här. Alla ni andra ska flytta. Hörde ni det allihopa? Ni ska flytta! Jag vet faktiskt inte vad han tycker om att det bor så mycket folk här. Har han aldrig sagt något? Nej. Alla ska flytta! Alla ska flytta! Varför är det ingen som hör mig? Nej, nu är måttet rågat, fru Moro. Nu flyttar jag. Alltså, vad är det nu då? Det är en fluga i soppan. Stor, fet, plattfot fluga. Nej, men vad gör jag, Gino? Är det en fluga i soppan? Ja. Varför är det aldrig någon som hör vad jag säger? En stor, fet, plattfot fluga. En stor, fet, plattfot fluga. Ja. Då finns det bara en sak att göra. Ja, vadå? Sjung! Sjung? Ja, sjung om den stora, feta, platta, fota flugan. Allihopa, en, två. En plattfot fluga flög till Floby.
En platt fot flyger hög i floran. En platt fot flyger hög i Florens. Broby, floran, Florens, flögen. En platt fot flyger hög i Flatvarp. En platt fot flyger hög i Flensburg. En platt fot flyger hög i Visby. Flatvarp, Flensburg, Visby, flögen. Varje flygmedveten som läst om flugans fot vet att plattfotheten inte alls är något hot. En plattfot flyger hög till Frankfurt. En plattfot flyger hög till Frisla. En plattfot flyger hög till Fryksås. Frankfurt, Frisla, Fryksås, flygen. Bang, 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 bang. Så lät det. Bang, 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 bang. Så lät det. Bang, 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 bang. Så lät det. När den landar i marken plattfot flugan flyger felfritt faktiskt fast den full av fröjd i när den spangulerar ut marken. Plattfot flyger med Fuji. Plattfot flyger med Finland. Fuji, Fuji, Finland, flög den. En plattfot flyger flög till Flen. Flen. En plattfot flyger flög till Fyn. Fyn. En plattfot flyger flög till Flögn. I Danmark alltså Flen, Fyn, Flögn, flög den. Ni som med besatthet studerar flygans hålfot om den är kompakt vet att fotens platthet det är bagatell som ingen fluga lider av. En plattfot flyger flög till stranden. En plattfot flyger flög till fladen. En plattfot flyger flög åt Anders. Flanden, fladen, fanders, flögen. Plattfot, plattfot, fluga. Framfot, plattfot. Guldfot, fluga. Sockerfot, plattfot. Vingfot, storfot. Och det var alla fotarna. Ja, jag måste säga om en motsträvigt att denna lilla lustifika sångövning faktiskt piggar upp. Mer soppa? Ja, gärna. Får jag be att reservera det lilla mig själv som ännu dröjer sig kvar i denna tid? Adjö! Trallel! Ja, nu är väl alla på gott humör? Inte jag. Jaså? Varför sa du som du sa om mig förut? Vadå? Du tycker att jag måste sluta boxas. Ja, men det förstår du väl att du måste göra någon gång? Nej. Jag och boxning, Gino. Det är som tvål och vatten. Ser inte alls ut som vi hör ihop. Men när det förenas så blir det rent. Förstår du? Nej, jag tycker mer att det verkar vara som mitt avlopp. Ser inte ut att höra ihop och hör inte ihop heller. Vad tycker du, Vincent? Ska jag sluta boxa som Gino säger? Det kanske är bättre att hålla den fantastiska drömmen vid liv än att förverkliga den och upptäcka hur torftig den var. Smaka på det svaret en stund, Jimmy. Ja, jag förstår inte vad han säger. Man ska leva på en dröm, menar du? Illusioner, luft, ingenting. Ja, man kan ju ändå ingenting påverka. Det kan man väl. Jag jobbar i 20 år på samma fabrik. Idag fick jag sparken. Han har tränat boxning i 40 år. Jag är fortfarande bäst på att bli knockad. Ja, det var väl inga bra exempel. Albert sitter här och läser fysik. Han kan inte ens pumpa en cykel. Gino kan inte laga ett avlopp en gång. David jobbar som vice värdepapperssorterare i en extremt liten bank. Har inte ens en egen lägenhet.
Fel gubbe gör fel sak på fel plats hela tiden. Så det är lika bra att ge upp då, menar du? Ja, och odla sin egen dröm. Vi vill ju inte ha det så här. Men vi har det så här i alla fall. Vi försöker ju ändra på det. Ja, och hur bra går det? Ja, men vi måste väl försöka i alla fall. Vi kan ingenting göra mer än att leta efter vår rätta plats. Men livet är onumrerat och vi har inte ens biljetter. Vad menar du med det? Chansen att hitta sin rätta plats, hur stor är den? Tillräckligt stor för att inte sluta leta. Så obetydlig att det inte är mödan värt. Vissa hittar ju den. De har bara tur. Ja, men vad ska vi göra då? Drömma! Vad är detta? Plötsligt lyssnar alla på mig. Förstår du vad de pratar om, Jimmy? Jo, jag förstår precis. Det gäller att hitta sin grej här i livet. Och jag har ju hittat min för länge sen. Min plats är i ringen som har fyra hörn. Där är jag otrolig, jag slår som en björn. Visst har jag fått svälja en och annan törn, men jag ger tillbaka, jag slår som en björn. Snart som en reptil och vaken som en dubbellön. Tung som en pansarbil, jag sprider den till fram och nyper alla typer. Joggar sen till ringens neutrala hörn. Medan domar räknar, jag slår som en björn. Jajamensan! Snabb och lätt som vinden, inget klumpigt spring. Aldrig blir jag träffad, jag dansar omkring. Fotarbete gard och vänster jag på höger sving. Mjuk som en leopard, jag jassar gärna bort från alla som vill knalla fram och ge mig knockout, lätt som ingenting. Stöstar som bara steppar, jag dansar omkring. Ho, yeah! Tankeställare. Precis nu. Så här tänkte jag. Vincent försörjer mig. Jag bara tränar boxning. Albert bor här också. Vincent försörjer Albert med. Jag är Alberts pappa. Jag kan inte boxas hela mitt liv. Jag måste försörja mig själv nu. Växa upp. Ta ansvar. Jag har aldrig haft något arbete. Det enda riktiga arbete jag har haft är mitt fotarbete. Så vad gör jag? Jag använder fötterna förstås. Och går ut i livet. Precis så tänkte jag. Det. Vi flyttar Albert med en gång, sen sprider vi oss och får du ta hand om dig själv. Vad tror du? Vänta lite! Jag fick också en tankeställare. Den är så här. Jag har bott hos min halvbror i hela mitt liv. Han har försörjt mig. Ska inte föräldrarna göra det egentligen? Va? Du är skyldig mig en uppväxt, pappa. Du har alla två föräldrar. Ja, då flyttar jag väl hem till mamma då. Var finns hon? Hon tog ett tåg, det som skulle längst. Sen har jag inte sett henne.
Ja, men jag kan inte bo ensam. Jag har aldrig gjort det. Ja, men tänk på mig då. Jag har aldrig gjort det mycket längre än du. Ja, men jag ska bli fysiker. Jag behöver lugn och ro och plats för mina experiment. Ja, ja, men du kanske inte ska bli fysiker. Du kanske skulle prova på något annat som passar dig bättre. Där det inte spelar någon roll att du drar fel slutsatser hela tiden. Vadå? Meteorolog. Ursäkta mig allihopa, men jag fick en sån tankeställare alldeles nu. Varför leva i en tid av kärlek men bo i ett rum av hat? Vad tycker ni? Det är poesi, eller hur? Samspelet mellan tid och rum, själva essensen i livet. Så jag ska be att få flytta till en lägenhet som passar bättre med den tid jag sympatiserar. Var ska du flytta? Till en sexflummare. I San Francisco. Och hur ska du få råd med det? Den är inte byggd än, men jag ska nog hålla huvudet över ytan medan jag väntar. Jag ska flytta till San Francisco. Där är människorna lika höga som husen. Ja, här tycks ju tankeställarna stå som spön i backen idag. Jag fick faktiskt också en av resonemanget här förut. Min rätta plats är naturligtvis inte det här köket, så jag ska be att få flytta. Jag ska även passa på att byta arbete. Jag har alltid drömt om att bli börsmäklare. Ska du bli juppie? Det verkar som om alla ska ut i världen och söka lyckan. Själv går man här som en slags andrahandsmänniska. Visevärd. Man är inte lika mycket värd om man är visevärd. Och det känns inte som man lever i den riktiga världen utan i en visevärd. Jag ska också börja ett nytt liv. Men det ska vara i den riktiga världen. Ni vill väl allihopa leva i den riktiga världen och slippa eran tråkiga visevärd. Det finns väl bara en värld. Just det. Det finns ingen vice värld. Det finns bara en värld och den ska naturligtvis alla leva i, det är självklart. Det är självklarheter alltihop. Och när man staplar självklarheter på varandra, vad blir det då? Jo, pekoral. Men när man sätter operamusik till pekoralen, vad blir det då? Konst! En värld som är så mycket bättre än vår att leva i. Men vi vill tro vi bebor samma värld och det finns ingen vise värld. Bye.
att vi ska hålla till godo med östen var vi har fötts i en enkel vise värld. Ja, men allt det här bara för att du har fått sparken. Mm. Vad ska hända med dig nu då? Ja, vad ska hända med mig? Du har inga idéer. Nej. Vet du vad jag gjorde på fabriken? Jag torkade av droppstavar. Med en trasa. De var så rena så man såg ingen skillnad på dem. För och efter man hade torkat. Men det skulle göras ändå. Ibland kunde det hända att det låg 50 stycken på mitt bord. Och jag kunde inte komma ihåg om jag hade torkat av dem eller inte. Eftersom rörelserna var så invanda och omedvetna så var det omöjligt för mig att komma ihåg det. Så om jag redan hade torkat av dem och glömt det, alltså om jag gjort det omedvetet, så var det ju precis detsamma som om det aldrig hade hänt. Om någon hade sett det och var medveten om det skulle det kunna fastställas. Men om ingen sett det, eller om den som sett det varit omedveten om det. Ja, alltså, om hela livet går omedvetet förbi, så blir det ju som om det aldrig har funnits. Men flera stycken såg det och de var inte omedvetna. Jag fick sparken, alltså finns jag till. Vad skönt. Hallå, ja? Ja? God dag igen. Vadå, en chans? Jaha. Det låter farligt. Jag sa inte det. En chans. Jaha. Ja, tack. Jaha, för då gör det inte så mycket om det går fel. Jag är så världsberömd. Jaha. Jo då. Adjö. Vem var det? Det var direktör Kloss på fabriken. Han frågade om jag ville delta i ett nedfrysningsexperiment. Jag ska frysas in i ett isblock i 30 minuter och se om jag överlever. Det skulle kunna bli ett vapen i kampen mot arbetslösheten, sa han. Mm.
man ska inte behöva ge duktiga arbetare sparken när det blir lågkonjunktur. Man fryser ner dem istället och tinar upp dem igen när det blir högkonjunktur. Men de ville prova på mig först, för då gör det ju inte så mycket om det går fel. Men jag skulle kunna bli världsberömd, sa han. Människan slår sin lömska lov runt vår jord och sätts på prov för att få allt och förstå allt. Människan är en nyfiken bov, besjälad av ett stort behov av att nå allt, genomgå allt. Nu ska vi snart frysa ner här morgon, helt i vetenskapens tjänst förstås. Ja, vi fryser vinsen morgon. Han ska frysas in i is av oss. Här morgon de här kläderna på sig. Ja, visst. Kommer det att göra ont? Inte alls. I och med att nedfrysningshastigheten är så hög så kommer han inte att känna någonting. Hur kan ni veta det? Vi har flytande kväve, så det är ingen fara. Men blir det inte väldigt kallt? Det hinner aldrig bli det förrän han är borta. Borta? Ja, visst. Alla hans livsfunktioner stannar ju av, så i princip kommer han att upphöra att existera. Kommer han att upphöra att existera? Ja, det vill säga han själv kommer att uppleva det så. För oss andra kommer han att existera i allra högsta grad. Och det är ju det som är det väsentliga, eller hur? Hur upplever man att man inte existerar? Det upplever man inte alls. Det är en så kallad icke-upplevelse. Men i bästa fall kan ni fråga en man sen. Han kommer att bli den första i världshistorien som upplevt en icke-upplevelse. Det vill säga icke-upplevt en upplevelse av icke-upplevelse-typ. När börjar han existera igen? Efter en halvtimme när han tinas upp. Ursäkta, men får jag fråga en sak?
Ja, visst. Den här halvtimman när jag ligger nedfryst och alltså efter vad jag förstår tydligen inte existerar. Kommer jag att kunna ha någon glädje av den halvtimman sedan? Alltså ha den till godo, menar jag. I slutet av, ja, själva livet. Så att ni får leva en halvtimme längre än ni annars skulle gjort, menar ni? Ja. Ja, just det. Så kommer det att bli. Ja, men ska vi sätta igång då? Det är ett otroligt intresse från tidningar och fotografer och filmkameror och radioapparater och allting. Vi kommer bli en fläck på kartan efter det här. Det är helt klart. Åh, god dag, god dag. Fru Moro, förstår jag? Ja. Ja, direktör Kloss. Ni ska inte vara orolig för Moro, för vi har flytande kväve och allting. Så det är ingen fara. Och ni, herr Moro, ni kommer att bli världsberömd. Detta har aldrig gjort tidigare. Vi är först i världen. Härligt, va? Jaha, tack. Ja. Då ska vi se. Då var det bara ett litet formulär här också att fylla i. Vi måste ju ha skriftligt på att ni gör det här frivilligt. Jaha, gör jag det alltså? Ja, visst. Ni ska skriva under där nere. Och där. 25% royalty på alla intäkter som direkt eller indirekt kan härledas till detta experiment ska oavkortat tillfalla Karl Kloss personligen. Vad betyder det? Ja, liten struntsumma. Jag tänkte jag kanske kunde vara värd. Vad är det för pengar? Det är potentiella pengar. De finns inte nu, men de kommer att finnas om experimentet lyckas. Och då blir ni världsberömd, herr Moro. Kommer innebära en hel del pengar för er del. Och då tänkte jag att en del av de pengarna rätteligen borde tillfalla upphovsmannen. Det vill säga undertecknad. Men vi kan säga 20%, så slipper vi stå tjafs om en sån struntsak. Upphovsmannen är inte det jag. Nej, ni är utköpt för länge sedan. Fast arvode. Nej, vi säger väl 15% då, herregud. Något ska väl ha, det ändå jag som tar alla riskerna. Är det inte jag som tar alla riskerna? Ja, nu talar vi om de riktigt stora riskerna här, alltså de ekonomiska riskerna. 10% kanske vi kan skriva ner här. Så skriv på här nu så vi kommer igång. Hej vad det gick. All right. Då kan vi starta nedfrysningen av er då, herr Moro. Vi ska nog snart få svar.
ska se om vi har lyckats med att få herr Mår och fryst. Har det kunnat gå? Jo då, det verkar så si så fint. Han ligger där så snäll och tyst. Man kan säga utan skrit att vi hittills haft ett jävla flit. Si, så lugna verkar han utstrålar gemyt. Jag trodde aldrig att han var så järv. Jag var beredd att få bli reserv. Blir han helt normal när han tinas? Vi kan inte ge garanti på det. Han ser ut att ha det bra där han ligger tycker jag. Men det verkar så ofattbart. Nu har 5 minuter gått, snart är det klart. Ja! Titta noga, detta är en helt unik situation i världen. En man som inte har en existens, det vill säga någon som känns. Men han kommer snart att få den igen. För så glad han ska bli med en glada vägen. Och ja, det blir nog fyr. Men jag förstår inte hur det går till det här när han ligger där. Finns han inte längre till, eller finns han om han vill? Eller ligger han ett still och luras? När han tinas blir han då som förut eller nära på. Om man får ett enda minne eller spår från denna tid som min frys, blir varje minne kanske utfryst och inget minne någonsin i mys. Kanske drömmer han precis att välmära vi. Nu har vi gått en halvtimme, nu är han sist i snart förbi. Kom hit, hjälp till och hacka hugg. Han verkar så
verkar nästan helt oberörd. Det låter inte som han är det minsta störd. Han är helt normal gjord av medeltal, fast han borde kännas väl överkörd. Man är nästan lite rörd, han har hittills varit oerhörd. Ja, nu tycks hans liv ha fått en ny innebörd. Han kanske känner sig återuppstått, hans gamla liv var till botten på dem. Men nu är han glad som en lärka. Detta experiment öppnar dörren på gränd till en värld där alla kan frysa ner sig lite grann för att födas igen på nytt. Ja, så har han mål och gjort han det för mitt. Thank you.